Livet är hårt, sen dör man. We'll be right back.
dagens. Dags för lite Retro Game Gauntlet. Dags att fortsätta med lite Gauntlet. Vi står ju framför Amiga här. Vi står framför Amiga och dags för lite mer CubeX. Det gick över förväntan på den gången. Måste ändå säga, det gick över förväntan. Vi startade CubeX, jag var lite skeptisk till det tror jag. Spontant såg det ut som ett riktigt svettigt pusselspel och det blev ett riktigt svettigt pusselspel. Men jag tror att vi tog reda på att spelet har 149 banor. Och vi tog oss fram till bana 87. Så vi ska börja på bana 87 då. Och jag tänker så här, min inställning just nu är att vi är på 87. Kan vi nå upp till 100 så är jag mycket nöjd. Når vi, det är ett första mål liksom. Når vi 100? Når vi 100 så känns det som att därifrån kan man räkna ner till 149. Tjena det blir, tjena det svart man kan tjena det, Terror Lore. Men det känns ändå som att det här det är möjligt, det kan gå att varva detta. Det beror på hur svettigt det blir i slutet här. Det har varit blandad svårighetsgrad, vissa banor har varit riktigt svåra. Vissa har varit väldigt lätta. Vi får se. Och så sen har de... Man får tänka på olika sätt också, man får använda det man lär sig på vissa banor på andra banor. Bygga tripplar till exempel. För grejen med CubeX är att du ska kombinera två eller flera likadana block och så försvinner de. Så det får inte finnas några ensamma block kvar i slutet. Så man måste försöka få en snabb överblick om det går att para, så para dem, eller om man måste ha tripplar eller fler för att lösa det. Vi kollar. Plus att spelet har en tidsgräns också. Varje bana har en tidsgräns, så att man måste börja försöka lösa pusslet. Sen kommer tiden gå slut och så får man göra om det, göra det snabbare, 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 snabbare tills man klarar det. Men vi hoppar in och kollar. Tjenare DFG. Vi hoppar in i spelet och kollar läget, ska vi se. Jag får med att det var ganska hög volym i detta, så vi sänker en del här och kollar vad som händer. Och vi är på bana 87, den kan få rulla lite bara så ska jag kolla volymen och så. Jag tror att... hur låter volymen? Är den okej eller? Eller är den för hög? Det ser ut som att volymen är hyfsad, okej. Tjenare Ragoit. Tjenare Mossam. Som sagt, tiden går slut här nu, men vi börjar titta lite på banan här. Vägen, yes. Nu måste vi värma upp lite här också. Vi kan börja titta här. Det är tripplar, ser vi. Oj, bara fixa volymen lite för mig själv här. Så jag hör på något bra sätt. Så. Vi ser hur det var man... Hur... Ja, just det. Så var det. Det var gravitation i detta också. Du kan bara dra uppifrån och ner så här. Jag ska bara känna lite på det här så vi... Kommer igång 5-5 till exempel. 3-3 till exempel. Bara så man får en lite känsla för det här. Det var en 1 till exempel. Nu testar jag lite bara här för att få en känsla för det.
Hönnesmannen har ganska gott om tid på den här banan. Det är ingen supertidspress här. Och nu är vi fast till exempel. Nu har vi inga... Vi måste göra många tripplar på den här banan. Så nu tittar vi. Nu börjar vi titta. Var kan vi börja? Var ska vi göra? Lägga första ettan här? Eller första trean? Första trippeln? Tittar vi. Var är ingången på det här pusslet? 5, 5. Det är bara två femmor till exempel. Så vi kan, femmorna kan vi ta bort direkt. Vi tittar efter sånt som tar ut sig själva direkt här. 5. Man kan börja med 5. Sen har vi 4, va? 5, 4. Och då har vi 3an direkt. 5, 4, 3. Då memorerar vi det. 5, 4, 3. Där har vi en start. 5, 4, 3. Var är nästa? Då kan man nog gå på färgerna här sen kanske. Eller har vi något här uppe? Man kan börja flytta runt lite. 6an till exempel måste ju ner hit. 2an måste tripplas. Färgen 2. Man kan börja öppna upp här liksom. Släppa ner 2an. Det kan man göra. Kolla 2an. Nej, nej. 2an måste ta den här vägen ner. 2an blir lite lurig för man vill inte knöda den in där för att den måste bli kompis med den. Tjena Jonas. 5-4-3 är en bra start. Så här, den vill man inte heller flytta dit. Så att det innebär att vi måste göra något här. De här tre tar ju ut varandra. Så kan man göra. Där har vi en. 5-4-3 färg. Jag vet inte vad det var för färg där, men ja, det var en automatisk trippel där. Sen kan man börja öppna upp här, va? Det här blocket kan ju bli kompis med den. Genom att vi flyttar 6an, fast 6an är ju... Nej. Nej, om man lägger... Det här, nej. 5-4-3 färg. Vi kollar igen där. Nu kör vi fram dit. Vad var det? Vilken färg var det sen? 5-4-3 färg. Jag tror att den här ska man nog ta ner. Den är i vägen, så den flyttar vi dit. Då får vi ner den här. Om vi flyttar ner den också. Ovanpå 6an. Ja. Och den här måste ju bort. 6an kan vi inte riktigt flytta undan här. Om man inte lägger 1an. Jo, 1an vill ju ner hit så småningom. Fast det blir jobbigt om vi knör ihop här. Vi bygger någonting. Den här ska ju vara kompis med... Vi lägger den här nere så länge. Den får ligga där nere. Då får man bort de två. Fast den där var ju kvar där, va? Nej, den ska ner. Ja, den ska ner. Den här 6an. 2an. 6an kan vi också flytta undan. Den kan lägga sig där så länge. Så. Och så kommer 2 ner här. Slalom. Tjoff. Så nu måste vi... bygga bro. Till 6orna. En 1a måste runt. Ah, okej. Okay. Ja, vi börjar liksom fundera. Ganska gott om tid här. 5-4-3. Färgen. Här måste jag bli snabbare sen. Kör ner den direkt kanske. Bara 2 sådana, va? Ja, det är det.
Just det, nu har vi ettan här. Ettan är kompis där inne. Den kan vi köra ner. Nian vill ju ut här. Vi kör ner denna, bara se vad som händer. Bygger någon slags så. Sen måste vi fixa den där. Han vill ju inte fastna. Okej, skitsamma. Han kan vi... Jo, kanske. Jo, där det går. Sju går ju ner hit. Han är kompanjon här nere. Ja, tiden går ut här, men en bra start. Jag måste liksom bygga tripplar här. Jag måste ha en bättre 5-4-3, inga konstigheter, men sen måste jag ha en bättre fortsättning där. Fem, fyra, tre, nio. Nu tror jag vi börjar köra ner de här snabbt för att få undan. Vänta, man kan ju... vänta. Så kan man göra. Nej, jag måste. Jag tänker på nu är hur kommer jag ut med detta locket. Jag kommer ut med den genom att lägga ett block där, men jag får inte lägga en trippelblock där. Jag måste lägga en enkel block där. Ja. Eller dubbelblock menar jag. Det är klurigt där. Här, jag måste ha en bättre plan här. För här börjar jag tänka. Det är tvåan sen, va? Har vi något mer? Jag måste... För här börjar jag alltid tänka. Jag har inte tid att tänka här. Jag kan inte röra någonting här. Det är tvåan som känns mest naturlig. Har vi något snabbare än tvåan här först? Kan vi liksom göra något här med de här varianterna? Där är de tre. Kan man snabbt få bort de tre gröna? Man kan flytta den dit. Man kan gå ner med den. Man kan gå ner med den. Då står ju den i vägen. Brun vänster ner på sexan. Ja, det är rätt. Det kanske är här öppningen är. Eller först, man börjar så här. Ner med sexan. Ner med den. Ner med den. Och runt med den. Så man får hela gänget där. Den varianten kanske man ska göra. Det kanske är en bra variant. Hela den kedjan där. En gång till, bara så att jag är med på det igen. Här liksom, ner med sexan. Ner med den.
kan man börja tänka på nästa steg här. Kan man, de här, är de fria? De här blocken, kan man trippla de här? Vi måste trippla de här nere kanske. Där. Fast det blir svårt att trippla dem. Vi måste lägga ett block här först. Vilket block kan vi lägga här? Det är... Jag vill över med en av de blåa. Hit. Sen lägga en där. Och sen skicka ner den i mitten. Droppa en i mitten. Men för att göra det så måste vi ha en bro här. Rensa med tvåan. Ja, den är ju friväg. Men har vi något annat vi kan göra först med de här blåa? Har vi en enkel någonstans? Eller dubbel någonstans som vi kan fylla det här hålet med? Eller kan vi lägga något av de andra blocken där och sen... Ja, vänta. Nu har vi en plan. Kanske. 5, 4. Man kanske ska vänta med 3. Nej, det gör man nog inte. Jo, kanske. Nej, 5, 4, 3. 5, 4, 3, 6. Så. Den kör man ner dit. Så. Och så börjar vi bygga trippen här. Ah, vänta. Jo, så. Jag får köra för långt. Ja, okej. Trippel. Så har man bort dem. Och då är vägen öppen för tvåan här. Och sexan försvann automatiskt. Nu är det nästa. Jag kör den igen bara för att komma in i den där. 5, 4. 5, 4, 3. Viktiga är att få över den där. Ja, den sitter. Så, nästa steg. Har vi kanske de här? Nej, ettan. Den här vill vi ju trippla på något sätt sen. Den här vill vi trippla. Var gör vi det? Klura är ju var man ska trippla de här sen. Vi var ni kompis. Vänta. Det klura är ju var man ska trippla de här sen. Det kanske man ska, kanske ska spara den här nere så att det är trippelhörnan här nere sen. Eller här kanske. Jag menar, nu får vi samma problem igen. Den här måste ner någonstans. Här kan vi inte trippla. Vi kan inte trippla på nästa våning heller. Enda sättet att trippla är... Nej, för sig. Kanske... Ja, nu är det fel. Nu är det fel. Nu kommer inte den ner riktigt. Eller gör den det? Jo då. Jag kanske övertänkte situationen. Man kan ju trippla här. Här. Fast vi kan inte få bort den här sen. Jo. Om den och... Nej, den kan inte åka över där sen. Kanske om man... Så kan man göra. Ja, nu mixtrar jag. Ja, vänta. Vi har någonting där. Man kan göra tripplar längst ner i botten i alla fall. Om jag använder ett av blocken som bro.
Nej, okej, bra försök. Vänta. Jag hinner inte nu, men... Jag har en öppning i alla fall. Blocken hade tagit ut varandra där, så att det är tiden bara nu. Vi är något på spåret här. Vi är något på spåret. Att, konstigt nog så gör tiden att det blir ganska roligt. Det är faktiskt förvånansvärt roligt detta. Så det här var en överraskning. Sexan, den. Ner med den. Och sen sa vi... Nu tänkte jag bort mig här. Det är sånt här vi inte har råd med. Tvåan. Men nu kan man ju börja öppna upp. Nej, det kan man inte. Jag kan göra varianter också. Jag måste inte... Jag kan göra så här till exempel. Så. Ja, de är ju sektioner liksom. Ner med en sån till exempel, bygga en variant där, ner med den. Oj, nu stängde jag in den där, det var inte bra. Jag tänkte fel. Okej, skitsamma. Jag tror man kan använda tvåan på vägen där liksom, innan man kör ner den hela vägen. Jag tror att det kan vara en tidssparning. Första är ju liksom ganska okej. Ja. Ner med den. Bara flytta den lite. Dit. Just det, ner dit. Kolla in det här då. De hjälper varandra på vägen ner liksom. Fast, ja, det där löser sig. 9. Vi måste varianta här lite, bara för vi får improvisera. Improvisation. Sjuan kan agera bro. Janne. Ja, vi har den snart. Jag kunde byggt något högre upp tror jag, men jag hann inte tänka så långt. Vi har den snart. Vi vet att det går. Den är inte omöjlig. På närmaste hittills. Vi gör någon variant igen här.
99. Ja, vi får varianta. Nu kanske vi har gjort bort oss lite här, men vi får se. 99, nej, 77, okej. Okay. Ge mig han. Nej, den där är ju körd, fasen. Och nej, det är den inte alls. Kanske, jo, kanske inte, vem vet. Nu är den definitivt körd. Troligtvis, kanske. Ja, nu är den ännu mer körd. Ja, vi körde ihop oss ganska rejält här. Jag gillar den här varianten när vi använder blocken för att liksom hålla uppe varandra här på vägen ner. Jag gillar inte riktigt att den fastnade. Vi kör bort den direkt. Så. Här börjar vi öppna upp direkt. Och vi får vara kompis där så vi får till bron. Den här fixar vi nu, tror jag. Det är väl här borta vi ska göra den. Stopp. Ner det. Det är här vi ska göra dem. Nu hinner vi. Nu har vi den. Yes, med god marginal. Lion. Den var inte så svår, men han hade ganska gott om tid när man väl hittade någon väg där. Det känns som man kunde göra, man kunde improvisera ganska mycket på bottenvåningen också. Okej, nu tittar vi. Det är mycket skit här uppe. Är det jämnt antal eller ojämnt antal här uppe? En, två. Det är dubbla, fast de kanske tar ut varandra. De här tar ju inte ut varandra. Då måste man ut med lite skit här först. Det gör man inte så. De tar ju ut varandra så. Vi tittar där uppe igen. Det känns som att man ska lösa ovan grejen här först. Där kan man ju bara dra. Vilket block är bäst att dra ner här så att vi får bort hela raden? Se, 9. Är den ensam? 9 är där nere. De här, det är också par. Lila par. 2 är trippel. Ettorna, det här är gratis ettor. Det är gratis ettor, om man inte vill ha broar här nere. Vill man nog inte. Den är ju liksom gratis. Den är gratis, om man inte vill ha bro. Den här är gratis, tror jag. Vi tar bort de här som är gratis. Jag tror att det är mycket gratis här, men det går på tid, eller vi har lite tid på oss. Det är tiden som blir svettig här. Sexorna är kompisar. Åttan är kompis med åttan. Nej, men det är nog inte så klurigt. Var är ingången, ska vi se. Jag måste göra något här uppe först, tror jag. Vänta, det är den man kan göra. Så kan man göra, så får man bort.
där har vi det. Där har vi ingången. Så, bort med dem. Grön till grön. De här är ganska lätta. Men det är tiden som är ett problem här. Och måste vara kompis någon annanstans. Fyran är trippel. Nej. Ja, vi testar lite till här bara för att dra och kolla vad som händer. De här är ju kompisar. Det blir det några block över, men vi är hyfsat med tid. Vi måste bara dra rätt här. Femmorna, är de enkla? Ja, fem. Är det 5-6 som gäller då? 5-6-8. Då kan vi komma ihåg det. 5-6-8. Hur man löser tvåarna där också. Hur löser man? Ja, det blir tajt om tid där, men det är en början. Ja, just det. Den skulle... Ja. Är den trean där nere hela tiden? Eller... Så har vi nu 5... Fyrorna tar bort den där. 5-4-6. 5-4-6 var bra. Oj. Ja, den ska jag dit såklart. Den här var inte svår. Jo, okej. Okay. Jag stopp. Ingång. 5-4. 5-4-6-8. Vi måste stanna upp och tänka lite. Det är bara det här sista vi ska lösa nu. Trean måste ju över. Kan vi ha en, hade vi haft en liten bro här? Sparar vi ett block där så kan... Eller två block där så kan trean åka över på något sätt. Kör vi igen. Så den här känns lättare än förra. 5-4-3-6. Kändes inte lika klurig som förra banan. Yes. Krokodil. Krokodil. Krokodil heter banan. Okej, den rensar lite själv här. Vad händer här sen egentligen? Kan man börja dra i spakarna här? Det är ju något lurt här. Ska man... Undrar om man bara ska... Fast det blir en ensam kvar här sen. Den. Där är jag.
Jag ska mata ner här, va? Och här blir också tiden som är problemet. Jag tror inte själva pusslet är så svårt. Det är tiden som är problemet. Färgblinda tider. Ja, vi har den. Och nästan så vi klarar den där. Idag var det reklam för en stenmässa i Kopparberg. Okej. Kan man beskåda spännande stenar. Jag kan tänka mig att det finns ganska många varianter av stenar. Man bara ska dra här. Oj. Fast det där var dumt. Ettan skulle inte ner ännu. Vad skulle hända? Det är trean sen. Trean måste öppna upp vägen. Vi kan börja med en två där. Är det tre sen också kanske? Ta, vi ska se. Trean. Kanske åka dit och kollar. Då har vi liksom en öppning. Den var inte heller så svår. Hitta en väg. Oh. Är det bara 90 nu eller? Ja. Miller eller killer. Killer heter den nog. Behöver lite svalkande dryck tror jag. Strax tillbaka. Sen vi kan fortsätta. Det blev lite Fanta. Lite svalkande Fanta. Det blev plötsligt väldigt varmt idag. Okej, var är ingången på den här? Tjena, det är Puffensköld.
Var är ingången på den här? Man ska nog mata ner grejer här, va? Öppna liksom. Undrar om man ska mata en massa här. Är det liksom... Jag tror att det är matdags här. Frågan om hur mycket man ska... Vad ska man göra sen liksom? Nian ska ner. Vad händer här? 5, 8, 2, 3, 1, 4. Man kan ju dra här också och greja. Okej, okay, där stängde jag vägen för trean. Men där hade vi nog en öppning. Vad händer om jag drar här direkt? Ah, jag måste fixa toppen. Först kanske. Ja, vi fixar dem blåa först. Jajamän, jag har fortfarande lite semester, så att passar jag på att köra lite extra. Det blev till exempel en ganska lång Final Fantasy 7-stream igår. Vi kom ändå en ganska bra bit in i spelet där. Så Final Fantasy 7 ska vi fortsätta med en del imorgon. Det är väl nian vi skickar ner helt enkelt här, va? Det är så vi kommer in i matchen här. Så tar vi bort det här lagret. Eller behöver man ens? Jo, det här lagret måste vi ta bort för att få in... Eller nu testar vi. Vi kanske inte ens måste det. Kolla här, nian går ner. Kan man göra så här? Nej, det kan man inte. En sån kan vi skicka ner. Den här låten är för övrigt ganska mysig, tycker jag. Oj. Ah, då är den nya ensam där, ja. Ja, vi testar bara för att se vad som händer. Vi måste göra så ända fram till nian, för då måste den nian bli kompis där. Sen öppnar vi. Och här ska vi tänka sexorna. Åttorna, treorna. Kör vi igen. Vi måste göra detta fram till nian här uppe. Nian. Dra lite i spaken. Börja åka med sexan. Åttorna. Nu har vi den. Eller har vi den? Kanske. Tre hinner. Ett hinner. Det är inga konstigheter. Yes. Tjena. Tjena, bara. Tjena. Tjena, just. Vad står det här? Murder. Förra banan hette Killer, tror jag. Nu är det Murder. Jag är nyfiken där på Final Fantasy 7, hur spelet kommer att fortsätta. Det känns som att det blev en liten soppa där, lite rörigt i slutet. Oh, här har man inte mycket tid. Här måste man göra något snabbt liksom. Vad gör man? Här är också någonting. Ska dra på något konstigt sätt. Ja, vi får titta. Det här löser man ju bara genom att så tjoff tjoff. Men sen... Vi drar ut lite här och kollar vad som händer. Den här var ju lite mystisk. Det man ska göra på något... Vi måste hitta ingången där. Det här är ju bara så och så. Om inte någonting i den här behövs för att lösa resten av pusslet. Här uppe löser man den. Okej, man ska kanske börja där uppifrån.
Okej. Okay. Yes. Det var också ganska lätt, men innan... Ja. Man ska bara hitta ingången på pusslarna på vissa. Mississippi. Mississippi. Är det en... Är det dubbla här? Det är några tripplar. Ettan där till exempel är en trippel. Så ettan kan man börja med och plocka bort här om man vill. Sen var det nästan så ett börjar vi med. Får vi se om det är en bra idé. Sexorna är dubbla bara. Så 1-6. 1-6. 5 tror jag. 1-6-5. 1-6-5-8. 1-6-5-8-7. 9. Här är den början. 1-6-5-8-7-9. Sen har vi den kan vara kompis. Den kan vara kompis. Vi får, man måste göra, nog göra någon variant här sen. För att lösa resten, men vi testar här. Nej. Ja, den var ju lätt. Mississippi var lätt. Jag tror att det var många, många S i Mississippi. Nu åker vi till New York. Här är det kaos. De tar ut varandra. De tar ut varandra. Här har vi en öppning. Så... Här vet jag inte riktigt vad vi ska hitta på, men vi kollar. Ah, en ensam trea där. Mississippi. Varför heter den Mississippi? Oj, det missade jag lite. Ah, okej, okay, där gjorde vi fel. Här är ju tricket att göra så här. Tänkte, här är tricket att inte få kvar en ensam trea, tänkte jag, men det löste sig. Nu ska vi till Downtown, står det här, va? Var är ingången här då? 7 ser bra ut. Har vi något här uppe? För att vi börjar ju med pekaren, eller markören här uppe. Finns det något så vi slipper åka ner till andra sidan skärmen? Har vi någon öppning här uppe liksom på vägen? 1 ser bra ut. 5 ser bra ut. 5 är en bra början. Tjoff. 5-3 är jättebra. 5-3. Är den här också? 5-3. Färg. Färg. 5-3 färg. Sen kan man börja jobba med 1 här. 5-3 färg 1. 4 bara lägger vi där. 2 är enkel. 4 trollar vi lite med här. Så. Nej, den ska vi ner dit. 7 är fast. 7 måste liksom ut så på något sätt. Fast nu blir det jobbigt. Ja. Det kommer från franska Mississippi.
Ja, Mississippi. Mississippi. Stora floden. Missi är alltså stor. Sibi är flod, kanske, om det inte är omkastat. Kör vi igen. Vad sa vi här nu? 5. Vi kan ta färgerna där också direkt. Vi bara matar på här i början, tror jag. Att man kommer få ont om tid här. Här är också klurigt. Hur ska man... Ja, det är den jag, just det. För det är inget, inte klurigt alls. Det är bara tiden som är klurig här. Eller inte. Den var också ganska lätt. Rat. Vilken bana är vi på nu? Vi borde börja närma oss bana 100, va? Eller är vi där redan? 95, okej. Okay. Femmorna i början här, va? 5, 4, 3. 5, 4, 3, 2, 1. Sen matar man, va? Är det något trick här? Okej. Okay. Det är något trick där. Vi har ju början här, känns det som. Så här, hur ska man tänka? Ska man mata in dem i mitten här, tror jag? Nej, det var fel håll. Okej, men det är någonting där i alla fall. Vi testar igen. Den är inte så svår. Man ska bara tänka lite där. Vi kör lite till på känsla här innan vi börjar. Tänka för mycket. Ja, det är där det blir. Vi måste in med en del. Tjena, Micke. Ja, nu är vi riktigt långt här i spelet faktiskt. Nej, samma igen. Jag måste bort med en. Vi börjar här borta då, så vi har mer tid att tänka. Första vänster. Där hade vi det. Just det, för det var inte svårare än så. Mata, mata, mata. Första vänster var trycket. Spara ett block till sist, liksom. Man har vi nu. Med. Eller man. Många tripplar ser ut som. 7, 7, 7. 8, 8. 9, 9, 9. Till exempel. Jag ser att den här, man kanske ska bygga bro här nere. Jag tror att det är brodags. Vi testar bara. Tjoffa undan de här till en början. Man kanske ska bygga broar här bara för att markera. Vi måste hitta en väg in här på den här. Vi lägger åttan där bara för att skoja till det. Åttan var ensam.
att trean är fast där nu. Kanske inte. Jo, förmodligen. Ja, den här var svettig. Tjena, Toa. Jag tror att det är broar som gäller här på något sätt. Jag ska bara hittfatta hur man ska... Vad händer om vi bara... Det är nog ingen bra idé, men vi bara matar i början där. Här, va? Nej, det funkar inte. Tripplarna får väl liksom ettan här. För att ta den här trippeln, då måste ettan ner hit och en etta dit och nästa etta där. Likadant med treorna, fast tvåorna är enkla. Kan man göra så här? Kan man börja med den här raden? Man tänker vertikalt här kanske. Tvåorna är kompisar. Nu har vi öppnat för ettan. Om trean går ner dit. Nu kan vi börja bygga trean. Då måste vi öppna femman. Fyran är kompis så den öppnar sig själv. Trean kan vi ta där nu. Då kan vi börja bygga femman. Och sjuan måste gömma sig. Sexorna tar ut varandra. Femorna fixar sig här. Då får vi börja bygga sjuan. Åttorna tar ut varandra. Nian måste smyga ner. Vi bygger nian. Sjuorna tar ut sig där nästan. Jo, det gör de faktiskt ändå. Om niorna är kompisar där och där. Så matar vi snabbt som tusan. Fast vi hinner inte riktigt ändå. Men vi är nästan där. Okej, man ska tänka vertikalt på den här banan. Tänk vertikalt. Börja från vänster och så... Ja. Ja, det är fin musik. Så har vi nu här. Jag var inte riktigt... Ja, tvåorna började jag, så. Ettorna. Ja, nu tänkte jag fel. Nej, det gjorde jag inte alls. Jag tänkte rätt, men... Ja, jag vet inte, femmarna första. Vänta, igen. Ja, vänta, igen. Jag tror jag har hittat ingången i alla fall. Trean kan man ju faktiskt... Ska man mata ner alla dem direkt kanske? Så är den raden klar. Det kan man göra, va? Den kan man också ta bort direkt. Sen tvåan ska ju... Vart ska den egentligen? Ah, nu byggde jag ihop sexan där riktigt fel. Fast ändå inte. Ja, vi kör ändå. Vi hinner nog inte nu, men... Eller så hinner vi. Vem vet? Jo, vi hinner. Kolla, den var inte så svår. Nästa bana, crazy. Vi har 10 sekunder på den här banan.
Ja, men jag var nästan där ju. Okej. Okay. Vad är det som är crazy med den här egentligen? Den var ju inte crazy. Den var crazy easy. License i nästa bana. En och en halv minut på oss. Tittar vi lite här först. Det här blocket, färgerna kan man ju börja med, va? Färg. Vi börjar med färgfemman. Den tar ut sig själv. Var är nästa väg in i pusslet? 2, 3, 4 gömmer sig längst ner. Så den tvåan ska smyga ner. 7 är en bra början, tror jag. Nej, för 7 är fast. Kör om från början här. Färg femman börjar vi med där. Färg etta. Trean där kan... Nej, ja, trean kan gå ner i alla fall. Så. Färg etta. Nian ska ju ner, så han kan ju vara bro där så länge till sjuan. Eller jag menar där någonstans. Sen har vi ju faktiskt tvåan här. Nej, jo. Fast åttan är ensam nu. Nej, det är inte alls. Oj, nu körde vi ihop oss här, tror jag. Ja, den får gömma sig där, fast det är inte bra. Men den får göra det ändå. Når färgfemman här borta. Eller vanliga färgen. Färgen. Vad gjorde den? Hinner den här? Ja, det gör den. Ja, okej. Den var inte så svår ändå. 12 sekunders tid. I marginal där. Plane. 15, 20, 17 sekunder på oss eller någonting. Var är början här liksom? Är det något sånt här? Här är någon skum... skum variant. Ja, 0 sekunder till godo. Yes! Noll sekunder är mer än... inga sekunder. På tal om nollor så heter nästa bana Zero. Eller nästa password är Zero. En och en halv minut. Wow, nya block. Kan man dra i de här? Nej. Vänta, i det här. Rullband. Okej, okay, de har... det är en ny spelmekanik. Ny spelmekanik. Rullband alltså. Här måste man vänta med bron där, va? Nej, vi bara matar på och ser vad som händer. Okej. Okay. Ja, fint ändå att de slänger in en ny spelmekanik. Ah, oh, höll på att klanta till det.
Det här hade man också gott om tid. Gott om tid. Fire. Hur är... Jag tänkte på ett spel på NES som jag inte alls vet om det är likadant som detta eller om det är liknande. Pusnik. Spelet Pusnik. Är det också samma mekanik där att man ska kombinera olika block? För det är väl ett spel som finns på NES. Pusnik. Ganska gott om tid här. Vad ska man göra? Vi ska se. Vi har inte så mycket val. Mata ner grejer här. Man har lite utrymme att röra sig på där nere. Här kan vi bara mata. Så att här är inga... Här kan man inte göra annat än att mata, va? Det är här det blir klurigt. För att hinna. Den kan man ju... Nej, jag tror inte den här är... Den här är ju inte svår. Det är bara tiden. Vi kör om. Arkadspel från början. Ah, okej, NES är en arkadportning. Den här känns också lätt. Jag bara matar. Och så åker vi med här. Så. Jag gillar att man kan hålla fast i ett block. Det är en fin spelmekanik förresten, att man kan hålla fast i ett block. Oj. Och låta pekaren åka med automatiskt. Så länge jag håller intryckt fire-knappen. Om jag liksom markerar ett block. Eller jag sätter pekaren, jag sätter markören på ett block. Jag trycker på fire, eller håller nedtryckt fire. Då kan jag dra den i sidled. Men så länge jag håller intryckt fire-knappen så åker pekaren med om den faller till exempel. Så det kan man använda till sin fördel så man slipper, så man själv slipper dra den. Man åker med lite grann. Oj. Den som ska dit. Här hade man också ganska gott om tid. Det finns på Amiga också. Okay. Det är klart om det finns, om det är från arkad från början så kanske det finns portat på en massa. Orden. Det är tripplar och grejer där. Vänta nu ska vi se. Vad vill de här egentligen? Nej, en sjua saknas. Okej. Ja, men det här är inga klurigheter. Sjuan ska tripplas. Var börjar man? Var börjar man? Det är den här, va? Sju kan vi ju mata ner bara. Så vi har en... Oj, vänta. Nej, fast ja, nej. Jo, nej. Då kan man börja med sexan här i fred. Nej, just det. Ja, jag får tänka att jag måste fixa grejerna där nere först. Lite klurigt. Sen då inte. Jag får ner sexan direkt här nu så vi blir av med skiten. Oj. Den här var inte heller svår. Kolla vad mycket tid vi har kvar. Det är ju helt otroligt. En minut till godo nästan. Vi är så... Det var ganska bra att vi mitt i spelet där fick en sektion med 10-15 banor som var supersnabba, där man bara skulle vara så snabb som möjligt. Man fick liksom inte, man hade inte råd att göra ett enda misstag. Tack vare de banorna så har vi nu jobbat upp ett tempo som gör att vi får ganska mycket marginal på de här andra banorna. Buried. Ska man bara mata här eller? Är det en trippel där? Nej, det är inte alls. 1-1. Okej.
Men det var, jag såg en teknik där, man kan skicka en på rullbandet och sen ta tag i en annan och åka med den samtidigt som den andra åker på rullbandet. Den tekniken kanske man kan... Mystiska tider. Vänta nu, nu trollar de mig. Jag kan dra ner den här. Sen kan jag skicka ner den här. Ja, okej. Okay. Sen kan jag skicka ner den. Så. Ah, mystiskt. Den var lite... Germany, nu blir det tyskt. Lite tysk ingenjörskonst. Vi gick i fällan nu. Vi gick i fällan. Jag tror att det är så här, va? Nej, jo, vänta. Jo, det är det. Man får tänka vilket håll. Det är inte svårt. Bana 105 redan. Tank. När vi är uppe, nu är 109 nästa mål kan man säga. När vi är uppe i 109, då är det bara 40 banor kvar. 40 banor, ingenting. Tank. Ah, man ska spränga upp skiten här. Interesting. Come on. Men det blev lite Fanta. Det blev så jäkla varmt idag så att det fick bli lite Fanta. Weapon. Weapon. Det är nu man ska spränga varianter här. Frågetecken, block och grejer. Man. Vad gör den egentligen? Vänta. Den tar ut varandra där. Vad är det här för skumma block? Ja, den började på banan 0. Okej. Kan man spränga åt vänster här uppe? Här uppe liksom. Tjoff, då får man ner den. Är den valfri? Nej, det är den inte. Kan vi åka ner här, tror jag. Det här var mystiskt. Ja, det här var vanlig Fanta orange. Var är ingången till det här pusslet då?
känns ju som här uppe, va? Ner med den. Ska man spränga här kanske? Nej. Jag vill ju kanske få upp den där. Hur får jag den? Antagligen genom att slänga, fixa två block här. Så kanske. Den här vet jag inte hur man ska... Jo, okej, nu löste sig den. Men nu är den fast där istället. Det var inte riktigt logiskt där. Vad är det som får den att sprängas där? Jag skickar ner den och den. Nej. Liksom, hur får jag bort den här? Nu försvann. Men jag fatt... Fattar icke. Nej, oh, ja. Jo, nu går det. Nu går det. Det är skumt. Man, ja, jag är inte helt med på vad som sprängde blocken där. Men det kanske vi lär oss. Cake. Kaka. Okej, den vanan tackar vi för. Där fick vi lite kaka. Och från efter kaka kommer potatis. Potato. Vad gör vi här då? Vi... får mata lite, va? Aj, det här är också något mystiskt nu. Nu ska de trolla mig på något här. Det är något sprängblock som ska spränga bort hela skiten här. Där sprängs det också, okej, okej. All right. Så det är hur vi bygger den här laddningen här liksom. Så kanske. Vänta, så här är det, va? Nej, vänta. Jag vet inte om det här... Då är det en kvar. Ja, just det. Nej. Jo. Jaha. Okej. Okay. Det var inte svårare än så. Periskop. Någon. Det är inte här. Man skulle fånga tag i periskopet liksom. Så. Innan den hann åka ner. Greppa tag i periskopet. Cube. Också väldigt lätt. Field går vi vidare på.
Field. Vad händer här då? Jag tror på något sånt här, va? Blir det en jobbig trippel här dock på något sätt? Ja, vi måste göra något annat här. Ja, just det, för att nu... Ja, det är variantgrejer här. Jag ska se, ja, det är där... Nej. Den kommer ju liksom... Ja, men nästan. Hello, Nintendo. Vänta, kan man... Nej. Ja, den här måste vi nog skicka ner. Här liksom. Ska de ta ut varandra? Nej, det är jobbigt här. Det är jobbigt här. Nej, fel. Fel knapp. Vad hette banan där nu? Vi kan kolla det, men vad hette banan? Det var inte periskop, det var Field, var det, va? Cube var det, Cube var det. Vi kollar. Ja, det kanske var banan efter den här. Field. Ja, Field var det. Vi ser en, två. Just att det är ojämnt antal på dem där. De gör det lite svettigt. Där kan man göra så här. Nu ska vi se. Kan man göra så här. Kluring, man får tajma den. Dra i den liksom innan den andra hinner åka in bortåt vänster. Ja, lite ny spelmekanik där. Battle Cry. Oops. This is a puzzle game on Amiga. Whoopsie daisy. Konstigheter. Hur många banor är det? 149 tror vi. Så vi är en bra bit in i spelet. Kort bensträcka där bara. Ska vi köra hidden banan här?
fortsätter vi. Vilken bana är vi på nu egentligen? Nummer 114. Mitt första mål var, idag var ju att ta mig till bana... ...100. Och det gjorde vi ju snabbt. Ska vi se vad tricket är här. Vi ska spränga sönder skiten, tror jag. Ta med en sån där, kanske. Vänta, ska man... Är det variant? På gång här. Ja, det är någon sprängning här. Ja. Oh. Kanske går att lösa på olika sätt. Do you have a small house? It's a quite small apartment. Okej, mystiska tider. Vänta, är det kompisdags här kanske? Nej, vänta. Är det liksom sprängning på gång här kanske? Ah, vänta, man ska spränga. Ja, jag fattar. Aj, fett. Jag fattar. Nu ska vi se. Vi ska ju öppna upp en dörr här. Den kan vi nog spränga. Sen skicka ner nästa variant. Ja, inte riktigt så, vänta. Nej, inte riktigt så. Den här måste vi köra undan dit. Så är det. Mistake. Syftar de på att jag kommer göra ett misstag här, kanske? Huh. Okej. Okay. Turn heter nästa. Turn. Vad har vi här? 2-2-2. Vi har en... Ja, vi kör ner de här. Tvåarna såg ut att vara en trippel. Fyrorna ser också ut att vara en trippel. De är ju kompisar och... Den var också ganska lätt. Hierarki. Sexorna. Oh, vänta. Stopp. Nu händer grejer här. Sexan var inte riktigt med där. Okej, allt utom sexan fick vi bort. Är det sexorna vi ska vänta med då, kanske? Vi kör undan dem lite. Fast det där var bra. Ja, kanske. Ja, nej. Kanske. Fast sexan är en trippel. Ah, sexan är en trippel. Hur löser vi den, ska jag se. Löser vi... Så. Ja.
Ja, det som är grejen är att det är inte stegrande svårighetsgrad. Det känns som att vi kommer in i olika kapitel i spelet. Det är 10 banor med samma stil liksom. Och sen kommer det 10 nya banor med annan stil, eller 10-15 banor. Men de har inte lagt dem i svårighetsgradsordning. För några av pusslerna, eller 10-15 pussel, var superinriktade på hastighet till exempel. Man var tvungen att dra i exakt rätt block vid rätt tillfälle för att hinna på sekunden. Ja, det kan hända att det finns säkert alternativa lösningar också. Vi saknade en där. En, två, tre, en, två, tre där nere. Hur ska man? Ah, okej. Okay. Fint namn på nästa. Undrar om nästa. Nu kommer det vara lite lösenord som har operativsystemsteman här kanske. Eller? DOS. Visst står det DOS. Får se. Vad händer här då? Den ska man nog. Niorna. Ja, vänta, det är ju trippel här. Okej, ner med en nia. Vad står i? Nej, vänta, det här var inte rätt. Då måste sexa ner här. För att få ner den. Naha, där hände någonting, ja. Ja, ja, det är ju frågeteckenblocken där, ja. 6-9, ja. 6-9. Nu tänkte jag galet här i och för sig. Ja, vänta. Den måste ju ner i vilket fall som helst där. 9 och 9 kan ta ut varandra, tror jag. 9 och 9 kan ta ut varandra. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sen droppar vi skiten här. Den tar ut nian. Det kan vi vänta lite med, tror jag. Nu sker det sig. Ja, just det, för att nu kommer vi inte någonstans här. Ja, men vi har någonting på gång. Bara se hur man ska angripa det här. Om vi angriper det så en gång bara, för då. Sexan kan man ju trolla bort direkt, och nian också. Och den också. Då kan man göra. Jag tror att det fanns olika lösningar på denna. Megabyte. Det är olika datatermer här nu. Megabyte. Megabyte var nog fina grejer. När det här spelet släpptes. Jag vet inte hur gammalt är detta spelet. Kommer vi fram till det?
Det är inte så gammalt ändå, va? Megabyte. Det var megabyten som var kvar där. Ska de matas in i mitten kanske, så. Bana, percent. Ah, nu ska vi se. Nu måste vi hitta något sätt att spränga skiten här. Man måste hitta något sätt att spränga skiten. Såja. Så. Och från percent går vi till bike. What? Den var också väldigt lätt, den banan. Från den går vi till tempel. Från den går vi till Oracle. Bara sprängde bort hela skiten där. Mysterious. Mysterious faktiskt. Vi ska se. Där är någon pil också, eller? Har man markerat en pil? Ska man pila där kanske? Om vi ska åka här och göra grejer. Det är nog det de vill. Grön saknas. Grön saknas. Grön måste fixas på något sätt här. Ja, den fixas där. Den fixas den inte på något bra sätt här nu. Tar man den där, va? Grön, nu ska vi tänka. Ja, fast nu, så. Nej. Vi hade den där nästan. Okej. Klurigt. Vi har den nästan. Vi måste bara göra det lite bättre. Skulle man mata ner den kanske? Så var det, va? Nej, då är det en grön som saknas där igen. Eller? Nej.
Vi kommer inte över här, nej just det. Nej, men det är jag som inte tänker i flera steg här, tror jag. Nu är den inte riktigt där. Nu är den blåa kaputt. Sparar den blåa där uppe kanske. Men nu är vi typ... Det är nu den där och skojar istället. Men ut med den först då. Nu ska jag se, vänta. Men... Ja, då får vi ett annat problem istället. Då får vi ett annat problem där. Vi hade någonting på gång här förut. Stopp. En gång till. Här liksom, den ska dit. Sen ska den ner här nu, tror jag. Eller ska grön... Skoja till det här, kanske. Då har vi en trippel grön. Vi har den som ska... Kan vi lösa den gröna? Nu kan vi lösa den... ja. Nej. Det är hela tiden en kvar som ställer till det. Och vi kör ner den där då. Och så kör vi ner... Vi har ju liksom den här kvar här sen. Kan vi... Nej. Nej. Det är något lurt på den här. Det är något lurt. Det är lurifaxer här. Nu ska vi se. Så här, där hade vi den. Och göra rätt ordning på den. Det var inte så många block, men man får göra rätt ordning. Okej, okay, sign. Vi börjar med att mata ner och se vad som händer. Här har vi en trippel. Kan vi lösa en trippel? Kan vi lösa en trippel, tro? Inte nu, va? För då måste den droppas uppifrån. Ja, nu kan vi ju inte göra det. Saknas ett annat block där också. Mm.
Nu ska vi se. Då blir det den. Nej, det saknas den grön, ja. Surt. Man kanske ska mata uppifrån här. Då har vi en trippelgrön som behövs här, om det ens går. Att starten har jag inte riktigt koll på. Här bara drar vi på slump. Bara drar på slump här för att se vad händer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Vi måste återigen få en trippel här på något sätt. Hur får vi det? Går det ens? Vi måste öppna upp här. Det går inte. I det här läget. Återigen en trippel som behövs. Här får vi en trippel. Gröna. Nu då, nu har vi den. Där satt den. Över en minut till goda också. Candle heter nästan. Vilken bana är det nu? 128. Det är bara 20 banor kvar snart. Den var lätt. Nu är det 20 banor kvar. Dream. Det är en triple dream här, tror jag. Det är väl bara att börja bygga här nere, eller? Där ska vi ha den. Nej, den kommer ner därifrån. Eller bara hinna här. Sexan kommer att ramla ner därifrån någonstans. Det är, nej, fast det var inte... Det var en sån bara. Åttan är tre är ensam. Okej. Det var ingen... Vad var det här? Det var ingen trippel trea där som jag trodde. Det är bara enkla ju. De lurar mig. De lurar mig. De skojarna. Jag övertänkte. Jag tänkte tripplar, men det var bara dubbla. Nästa. Nightmare. Tripplar. Ja, det där var klantigt. Men det går. Vänta, där, lugna dig nu. Nu håller du på och övertänker igen. Så. Det är inte svårare här. Så. Next. Knife. Jag tror vi ska göra så här. Eller kanske inte. Jo, kanske. Det ser ut som det är där nere. Jag har inte kollat hur det ser ut där nere än. Nu kollar vi.
Ja, musiken, jag gillar musiken i detta spelet. Det är bra att de kör några olika också, att de byter var tionde bana. Share. Så ser jag var ingången är här då. Nästan framme. Saknas ett block här. Ja, det gör det. Där är en sån. Den måste, det är en trippel vi måste bygga på något sätt här nere kanske. Hur gör vi det? Det gör vi här kanske. Nej. Ja, vi kunde spränga någonting också. De spränger, okej. Så. Sprängt var det här. Sail. Nu ska vi se, nu gör vi bort oss här. Ja, vi kör om. Samma fel igen, va? Kan jag lösa en... trippel här med de här? Jag kan... klicka ner... Nej, jag tror inte det går. Skicka ner någon där då. Vad händer då? De här kan man ju bara trolla bort liksom. Eller kan vi det? Ja, det kan vi. Fan, om vi spränger här under. Då kommer vi få tre sådana, det är lugnt. Och då kan vi lösa en sån här variant. Nej, vänta. Nu håller vi på att skoja till det. Vi kan spränga där uppe i fred.
Så, de spränger varandra. Ja, lite klurig. Fanns som olika varianter där. Breakfast, nu är det frukost. Trippel trea, etta, etta, ska se, trea. Var ingången? Ska ha en trea på något sätt. Tre kan vi bygga. Etta. Men hur svårt ska det vara? Ska vi se. Fastän är ingången på detta. Ett, om jag vill svänga bort ettorna, då måste jag få över en etta hit någonstans. Så jag kan droppa en etta i mitten. Men vi kör om. Den här jag fastnar i vinkelvolten här på något sätt. Det är en vinkelvolt här någonstans. Vi kanske ska börja med de här. Där kan man börja. Den löser sig liksom. Då har vi mer utrymme med treorna här. Då kan vi få ner en etta. Då kan vi få ner en trea. Vi hade den där. Den är inte så svår. Det var bara att hitta ingången där. Så. 135. Banan heter lunch. Vi gick från breakfast till lunch. Sådana? Nej, det har vi inte. Vi kanske ska öppna dörren här. Så han får komma in. Så. Nu vill vi bygga en trippel. Så. Kan vi droppa han på vägen där. Inga konstigheter. För donationer. Fick lite polka. Det blev, just det, nu blev det dinner. Nu blev det dinner. Är det bara... Aha. Det är någon slags trippelvariant här. De spränger upp sig själva där. De löser sig. Löser sig där, va? Ja, jag tror att... Ah, det är en trippel där. Det är någon trippelvariant där. Så, hur... Är det liksom... Så? Nej. Är det... Så? Nej, är det... Ah, så. Chip. Nu blir det chip.
se hur man löser chippet här. Är den verkligen så kul i den här? Ja, det gör den. Nej, det är den inte. Man öppnar ju bara där. Så, mata in chippet. Stänger man luckan. Så. Game. Nu är det game. Den tappade vi där. Vi tittar. Det är en etta där också, okej. Den ettan måste man nog spränga upp. Eller spränga bort, rättare sagt. Mata ner. En måste vi ju spränga. Man kan inte spränga alla. Nej, det här. Det är något mer man ska göra här. För att explosionen tar inte allt där. Ja, vi är nära. Vi är nära. Ett till ett. Ja, nu är vi återigen här liksom. Ah, oh, vad hände här? Det där var oväntat. Vi löste det ändå, med någon variant. Joystick. Nu blir det joystick. Är den här verkligen så svår, tror jag? Ja, det är den. Nu. Ska man öppna upp? Är det något sånt här kanske? Så. Öppna från kanten. Nu är det bana. Nu är vi på de sista 10 banorna. Sista 10. Majs. Inte den bra typen av majs, utan den andra typen av majs. Det här, alltså den här fina låten också. Jag gillar den här låten. Det är fin melodi på den. Kan man bygga en trippel här, eller? Ja, det kan man. Jajamän. Treorna tar ut varandra här, va? Sen blir det problem. Vi måste göra något annat här för att lösa det. Det är ett sånt block kvar där sen. Man ska få ner någonting, kanske. Kan vi börja spränga oss neråt liksom. Man kanske ska spränga här i kanten. Kör vi ner lite ammunition här. Ja, inte riktigt, men kanske. Jo. Ja, kolla, nu har vi en trippel. Man skulle mata ner ammunition i kanten. Junkyard. Snabbt. Next. Den tog bara några sekunder. Kabel. Nu lägger vi en kabel här. Ett ner där bara. Mata in kabeln. Kall kol. K.
koll. Vad händer här? Vi har... Ja, det är olika här, ja. Det är en uppåt-variant, det är en sån variant. Det är en sån variant och sån variant. Då tar vi in en sån variant. Det kan vara... Ah! Den här är inte svår. Det var inget klurigt med den. Den var lätt. 144, nu är inte många banor kvar. Bål. Bål. Här kanske vi får tänka lite. 1, 2, 3, 4, 5. Var är ingången? Var är ingången på pusslet? Ingången är 7-orna. 6-an. 5. 4. 1, 2, 3, 9 och så möts 8-orna. Det var inga konstigheter. Vi tror att det är 149 banor, så att nu är vi på bok. Ska se, bana 145. Ser ut som man kan börja i kanten här, va? Sen har vi någon slags variant. Här kanske. Har vi någon mer ingång? Vi har en sån ingång. Vi har en sådan. En sådan. Ah, de gick inte ihop där nu. Men det kanske löser sig ändå. Nej, vi har inget som når ner dit. Ja, vi kör. Den här var lite... klurig. Den och den måste ju mötas på något sätt. Det gör de längst ner kanske. Ja, vi kör om igen. Det här var lite klurig. Det är inte så komplicerat, men jag har frågetecken där också. Frågetecknen kan hjälpa varandra, eller ta ut andra block. Vi börjar där inne då. De kan ta ut varandra. Den kan vi skicka ner. Får vi upp den. Den kan vi trolla bort. Här kan vi trolla bort den. Fick vi tyvärr bort ett frågeteckenblock där. Den måste vi nog ha med oss. Trippelgrön har vi. Vi har en sådan kanske. Vi måste få ner ett block hit. Eller nej, det kan man lösa där nere. Om vi bara trollar bort den då. Så skickar vi ner. Vi måste ju lösa den här. Nej, det gick inte där. Jag ville lösa den där nere. Får vi inte ner något block dit? Så jag tror jag måste vara försiktig med de här frågeteckenblocken. Jag tror att de är nyckeln till det här pusslet. Där fixar man den. Har vi någonting här uppe? Den kan gå ner och möta här. Så. Där har vi ett block. Jag vill inte ta bort den. Jag kanske ska mata ner den hit. Den vill helst åt vänster, fast den kommer inte dit, så då kan vi glömma det. Så här gäller det att vi... Hur får jag ner detta utan att spränga bort skiten här? Där man ska ta den sist, kanske?
Här borta gör vi något. Så. Den till den. Kan jag flytta undan. Den kör vi in. Nej, okej. Vi kör bara. Det saknas ju block här nu, men... Eller gör det det? Där har vi en. Där har vi en kompis till den. Ja, nej, jo, ja. Det där är en trippel igen. Vi har ett frågetecken. Ja, vi kör dem, bara för att markera. Den är ju fast... Ja, en bit på vägen. Klurig. Den kommer ju inte över till vänstersidan. Den kan omöjligt komma till vänstersidan. Man måste tänka på att man kan inte flytta från vänster till höger här på den här banan. Så allting på vänster måste ta ut sig själv liksom. Den måste ner dit. Nu slösade jag bort skit här. Nu kan vi omöjligt få bort de där två. Tror jag. Så att det är så man ska tänka här. Det är två olika sidor. Tänker på vänstersidan här nu. Vad händer om jag drar ner den så? För att få bort de här. Den kan jag ju smyga ner åt höger här sen. Det är inte omöjligt. Den här måste jag ju... Den måste vi få bort. Så, tror jag. Här måste vi få ner en skit. Det får vi genom att flytta ner den och mata ner den på där sen kanske. Det frågetecknet vet jag inte vad vi ska göra med. Den gröna kan vi faktiskt skicka ner dit just nu. Nu har vi tre såna här. Vi måste bygga en trippel. Det går inte. Nej, vi måste inte alls göra det. Så. Kan vi få ner något hit? Det kan vi. Då matar vi ner. Vi måste, nu ska vi se, vi har tre sådana.
Då måste vi frågeteckna bort en sån här. Vi måste det. Jag har inte räknat på det riktigt här, men... Så, vänstersidan är klar. De här har vi fyra av, så de kan ta ut varandra där nere sen. Så, tjoff. Den här är ensam kvar. Vi måste tjoffa där. Den är ensam kvar, det är kört. Och grön är ensam kvar. Det är massa ensamma kvar. Ja, två ensamma kvar. Är det lång längtelse mellan rösten? Är det det? Vi kan testa. Det kan vara någon inställning i... Det kan vara en inställning i... OBS som har ändrats efter en Windows 10-uppdatering möjligtvis. Vi kan testa här. Kan man om jag smäller i händerna en gång. Kommer smällen direkt då? Vi ska se. Ett, två, tre... Två, tre. Ett, två, tre. Det kommer direkt. Nej, ibland kan de hamna... Alltså det... Det finns en inställning i OBS. Det finns en inställning i OBS där ljudet mellan... Där man kan göra så att mikrofonljudet fördröjs olika mycket. Jag kan kolla på videofilen i efterhand sen och kolla om det ser ut att vara... Det kan ju vara någon inställning i OBS också för mig. Men den här banan var klurig. Om man går över till vänstersidan nu då. Vad kan vi hitta på här? Nu kan vi väl omöjligt få bort den där, va? Nej. Frågetecknet på vänster sida ska smälla den lilla i hålet. Den lila i hålet. Ja, den där uppe ska smälla kanske. Om det ens är möjligt. Eller så är det den här uppe vi ska mata ner. För de är tre bara. Där är också en till sån. Jag börjar med den. Jag tror på den kanske. Nu fick jag bort den extra där som jag inte ville få bort. Men vad sägs om det här? Vi försöker så här en gång.
kan vi mata ner den här uppifrån i alla fall, men jag vet inte om vi... De är tre. Varför är de tre? Vi kan omöjligt bygga en trippel här. Vi kan ta bort, vänta. Den måste dit. Den måste nog dit, tror jag. Grön mot grön. Oj, nu trollar jag bort den för mycket. Aj! Jo, kanske. Man kan inte trolla. Nej, det kan man inte. Just det, där fick man tre. Det kanske är bra, eller så är det dåligt. Den här kan vi just... Nej! Jag tänkte... Där vill vi bygga trippel eller ta använda frågetecknarna. Den där vill jag få... Vad ska jag göra med den här? Ja, vi kör den dit. Var är nästa ingång här nu? Det är... Frågetecknen måste jag använda på ett bra sätt här. Vad är nästa drag här? Nästa drag är... Den är ensam. Den här måste vi få bort. Nej, det är den. Jo. Vi måste göra så. Grön mot grön. Den mot den. Och nu är den ensam. Nej, det är den inte alls. Nu ska vi se. Bygga en trippel. Den här måste ner. Är vi till en ensam. Det är den skojaren. Den skojaren. Vad säger som att försöka bygga en trippel? Om vi tar bort de här då. Så, då har vi tre sådana borta. Kan vi göra något bra med detta frågetecknet? Ja, vi kan ta bort den gröna. Ner med en sån här. Den här måste tillfälligt dit så att den kan åka över dit. Den ska ner hit. Den här kan inte åka ner dit för då tar vi bort den. Så vad här var, nu ska vi se, här var någon ingång igen. Det är den som är ensam. Den är ensam. Då kan den hoppa ner. Och den hoppa inte ner. Grön först. Så hade vi den. Och så har vi den. Har vi den? Ah!
Ja, vi saknar ju en sån där, så att det är skitsamma vad vi håller på med här nu. Om inte de här gick att spränga. Ja, det gick då. Det går ju att spränga. Ja, det gick att spränga. Bra, just det. Det gick att spränga. Det glömde jag. Yes. Klurigt. Okej, sprängningarna hjälpte oss ganska rejält. Om jag hade haft koll på sprängningarna så hade det funkat ännu smidigare. Då är vi på car. Kort bensträcka igen bara. Några banor som var riktigt svåra faktiskt. En del banor hade sån tidspress att man var tvungen att dra exakt rätt block i rätt, alltså rätt ordning och så. För att man skulle hinna på sekunden. Man hade liksom 10 sekunder på en bana till exempel, eller 15 sekunder. Då var det vissa som var riktigt kluriga också med väldigt många block. Jag ska bara testa ljudet här igen. Om jag gör en markering i Twitch här bara, ska vi se. Testar ljud. Så vet jag vad jag ska kolla efter. Så, testa ljudet och så gör vi så här. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så kan jag kolla i efterhand om ljudet är hyfsat synkat. Car. Okej, vi har 45 sekunder på oss här. Vad kan man göra? Man kan mata ner. Man kan mata ner en grön här. Man kan mata ner en sådan. Nej, vänta. Så. Fel håll. Den var inte svår. Bana 147, Island. Det är alltså 147, 148 och 149 kvar nu, troligtvis. Ah, vänta, jag tror jag vet varför den kanske. Eller i och för sig. Jag ser att jag har några droppade frames idag faktiskt. Så det kan ha varit någonting med... Alltså OBS. Det kan ha varit någonting på mitt håll som har gjort att jag har triggat igång... Att det hamnade i osynk. Att ljud och bild hamnade i osynk. Vi har lite droppade frames idag, ser jag. Inte mycket, men några. Den kan ha haft lite problem att skicka signalerna. Så har den inte lyckats synka upp det riktigt. Ah, vänta, jag kunde byggt en trippel här, just det. Trippel. Fast, eller så gör vi så bara. Ja. Spoon. Näst sista banan då. Det kan vara näst sista banan nu. En ensam kvar. En riktig rackare där. Kan man...
Den var inte svår. Sista banan. Nu är det sista. Vad tror vi? Tror vi på en svår bana eller lätt bana? Hammare heter den. Hammer. Vi kollar. Den ser ganska lätt ut. Vi ska bara hitta rätt väg här liksom. Tjoff! Nej. Bana 149 avklarad. Vi kom före Geraldine. Är det ett feminint, eller är det liksom kvinnliga varianten av Gerald, eller? Geraldine. Ja, GG. Tror jag, ska se. Ja, det händer inte så mycket mer. Det var GG. Yes. Tack så mycket för GG. Grymt spel. 1992 kom det här, va? Ser det ut som. Det var ganska roligt. By Design Software. Development 91-92. Cube X. Här har vi i för sig lite credits, fast så. Florian, Timo, André, Jörg. Det var ett litet gäng ändå. Ja, det här var väldigt spelbart. Nu hoppar vi till denna byn, ska vi se. Ja, det, precis, det fanns, jag tror att det kändes som att det fanns många lösningar på många banor. Jag ska bara titta här. Och display capturen har gått och lagt sig. Så att jag måste starta om OBS. Så vi gör det direkt. Jag startar om OBS.